Oh, jag vet vem det kanske är. Jag gissar på den här snubben. Han ser väldigt sus ut. Vi misstänkte att det kanske var Slice som låg bakom hela kraschen. Så vi tog rättvisan i våra egna händer. Vi kastar ner honom! Nej! Nej, men. Jag halkar! På mig! Oh my god!